Jag heter Frida Mälarborn Hoshino och jag är keramiker. Den här leran blir vit efter bränning som jag har tagit och torkat och pulveriserat. Och när man då blandar det i leran så får man den svarta koncentrerade färgen. Och då har jag fått in leran i färgen och så brukar jag ta och öppna den. Och då kan jag liksom avgöra på det snittet om jag behöver göra mer. Det här är lite för lite så jag måste ta några tag till. Men det handlar liksom väldigt mycket om att få fram de här skiftningarna i leran som då är genombrutna. Det blir nästan som en typ av rökmönster som jag är väldigt förtjust i det här. Så det är ju väldigt mycket så här ett kompositionsarbete hela tiden, att jag sätter ihop delar som ska fungera. Mitt bästa tips till Majorna är att man tar spårvagnen till Stibergstorget och promenerar ner genom Zenitparken mot Mariaplan, och så kan man besöka Café Kardemumma, Enoteca Maglia, Åter Deli. Det finns kaféer överallt. Och sen tycker jag man ska avsluta på Röda Sten och så ska man ta en öl i solen, kanske på bryggan. Det är mitt bästa Majorna-tips.